Nem minden lesz ki. Nem minden lesz ki. Ha? Nem minden lesz ki. Jag var med mamma då. Vad sa du?
Men då får jag vara med mamma när jag går till teater. Jag tar med bilder och naken person. Mamma, han tar med korten och med naken. Va? Mm, en bild. Och det var med röd. Jag tar på dig den. Jag tar på mig den. Okej. Kom här. Kom här. Thank you.
Ya. ¿Dónde está el sendero? Yo vi que se vive. Más cercano de que se vive. Strumpor där då? Ja. Hur visar att man måste strumpor där? Jag är svårt i hjärnan. Ja, det vet jag. Jag tänker på det. Jag vet bara.